Nyhetsveckan med Ingrid och Maria. Hallå allesammans, hjärtligt välkomna ska ni vara till nyhetsveckan nummer 303. Jag heter Ingrid Karlqvist och med mig som vanligt är gode Gud Maria Selander. God dag alla kära tittare och lyssnare. Välkomna till oss. Idag är det torsdag den 21 november 2024 och dagens avsnitt heter Böndernas bålverk. Varför gör du det och vilka är det vi ser på Daniels bild? Längst till vänster så är det ju tv-profilen Jeremy Clarkson, mest känd för bilprogrammet Top Gear, men han är faktiskt även bonde. Så han har varit med i de här brittiska bondeprotesterna. Vi ska se honom i ett litet klipp sen. Längst till höger har vi premiärminister i Storbritannien Keir Starmer, otäck människa. Och i mitten den ännu otäckare och hemskare Bill Gates, som ju, som den ärke überglobalist han är, gnuggar händerna när alla världens jordbruk tas över av stora konglomerat och inlämnas i Agenda 2030-planen. Han har själv köpt en oherrans massa jordbruksmark i USA. Hemskt otäckt. Väldigt otäckt är det. Ja, och sen så ska vi prata lite om medborgarstopp. Det är allt fler nu som kräver, nu till och med Johan Persson, jag är inte riktigt, men han är på väg dit. Åtminstone de som klottrar på Liberalernas lokaler, de ska kastas ut. Och så ska vi prata, är det så att tredje världskriget håller på att bryta ut? Och då kan vi lugna er med att nej, riktigt så illa är det inte, men vi kommer till det. Men först vill jag berätta vad ett bålverk är. Det är ett vackert gammalt ord, men jag tänkte, vad betyder det egentligen? Jo, bålverk är en ursprungligen beteckning på en yttre försvarsanordning bestående av en spärr av pålar eller timmerstockar avsedd att hindra fienden från att komma fram till den egentliga försvarsanläggningen, borg eller liknande. Senare kom ordet att användas också för blockhusliknande konstruktioner och fick en mer allmän betydelse av en försvarsanläggning utanför murarna. Man vet från Karlskrönikan att till exempel Stockholm under senmedeltiden hade starke bålverk som även utrustas med kanoner, det vill säga byssor. Okej, där ser man. Och vi menar väl då att bönderna utgör ett bålverk mot globalisterna och deras planer. Jaha, vi har två naggande goda Platina-sponsorer. Det är Bo E som skickar en jättefin slant och skriver för nagelfarande. Tack ska du ha, Bo. Och så har vi månadsgivaren Kristoffer. Och så har vi naturligtvis ett gäng andra som har skänkt lite mindre summor och det är vi så tacksamma för. Många bäckar små gör en stor å och ni kommer som vanligt upp i remsan. Och vill ni stötta oss med en slant, stor eller liten, gå gärna in på ingridochmaria.se. Där finns all information om Donorbox där man kan bli månadsgivare. Där finns Swish, där finns bankgiro och medialink. Knapp. Och är ni inte så stadda i kassa kan ni hjälpa oss med tummar upp på YouTube, skriva kommentarer, sprida programmet så att vi kan sträva vidare mot vårt mål att få 10 000 prenumeranter på YouTube. Vi ska dit, Ingrid. Kanske att vi inte hinner till årsskiftet. Det är 300 någonting kvar. Men man vet inte om vi får tillräckligt mycket hjälp. Men vi,
Baske Ja, men det mig. handlar ju om att ni som tittar och lyssnar, ni måste liksom skicka ut det till era vänner och så med uppmaningen, prenumerera på kanalen, det kostar ingenting och det gör varken från eller till, men då vet man säkert att man får, eller inte säkert, men man hoppas att man får en notis när vi har lagt ut ett program. Ibland när Men det är YouTube ju källor mer för för. att vi tycker att det är roligt om vi kan se att vår kanal växer. Absolut, absolut. Och det hjälper faktiskt även till med synligheten på YouTube. YouTube funkar ju så. Ju fler views, ju fler prenumeranter, desto högre upp kommer man i algoritmerna. Så hjälp oss gärna med det, kära vänner. Nu ska Ingrid ta oss in i blocket medborgarskapen och det är ju en uppföljning på det vi pratade om i måndags, nämligen Ebba Busch utspel om att vi kanske ska ha moratorium på nya medborgarskap och vi kanske även ska fundera på om icke-medborgare ska få lov att rösta i kommunval och regionval. Men hennes förslag till detta var ju inte moratorium. Hon förstår ju att vi måste ha färre som blir medborgare. Men hennes uppmaning var att Migrationsverket, som ju är de som bestämmer Ja, om just det. folk ska få bli svenska medborgare eller inte. Och ni vet, tror jag också, att det jobbar väldigt många invandrare på Migrationsverket, vilket i sig också är en dålig sak, därför att vi vet att många av dem är från liksom klankulturer och så, och det är en självklarhet för dem att dela ut medborgarskap till sina klanmedlemmar eller bara landsmän. Och då sa hon så här att ja, men det vore kanske bra om Migrationsverket kunde sakta ner takten eller någonting sånt för att inte dela ut så många nya medborgarskap. Och jag sa redan när vi pratade om det att ja, det skulle kunna tangera ministerstyre. Och ja, det nappade ju då Miljöpartiet på. Inte för att jag tror att de lyssnar på oss, men de har också kommit fram till att det kan vara det. Så nu har Miljöpartiet anmält Ebba Busch till riksdagens konstitutionsutskott. Och Rasmus Ling, han med giraffhalsen, ni vet, han säger det är ett solklart fall av ministerstyre. Jag är inte säker på att det är det, för det var ju bara ett resonemang i största allmänhet. Så jag tror inte, jag tror att om hon hade ringt upp och sagt till Maria Minhammar som är generaldirektör, nu då hade det varit ministerstyre. Men jag tror inte att det här kommer leda till någonting. Men de måste markera MP för att göra sig relevanta ju. Men en som är glad är Jimmie Åkesson, Ingrid. Ja, han blev ju fantastiskt glad när han fick Ebba på sin sida nu. Och han är då så himla glad att han skrivit en debattartikel idag i Aftonbladet som har rubriken "Inför totalstopp för nya medborgarskap". Jimmie Åkesson kolon, KD har svängt. Nu borde vi kunna komma överens. Och det här är ju, alltså han skriver ju det att de senaste 10 åren, bara på de senaste 10 åren så har vi beviljat mer än 660 000 svenska medborgarskap. Och Maria, vad är det för människor som framför allt har fått den stora äran, gjort sig förtjänta av att bli svenska medborgare? Ja, det är ju tyvärr en hel del dåliga människor. Det kan vara kriminella, det kan vara bidragsparasiter, det kan vara, som vi ska se här med stund, allmänt psyksjuka och galna människor. Det är ju naturligtvis även en hel del fullt normala, vettiga, trevliga människor, ska vi ju säga, givetvis. Men jag Men tror inte ens att majoriteten är det. Jag tror inte att majoriteten av dessa 660 000 660. är 660 000 är Nej. bra människor. Som kan Nej. svenska, som bryr sig om Sverige, som på allvar vill vara en del av den svenska gemenskapen. Det tror inte jag. Nej, vi vet ju inte. Nej. Det är ju svårt att föra statistik på det, men jag kände att jag var tvungen att slänga in en brasklapp där så att inte, du vet, annars så får vi bara, Ingrid Maria säger att alla de här 660 000 är dåliga människor. Nej, det har vi inte sagt. Men det är svårt att veta hur stor andel som är vettiga och hur stor andel som är skadliga för sig själva och omgivningen och Sverige. Och vi får, men vi får ju tyvärr ganska ofta exempel på det senare. Och
Ett sånt här skräckexempel fick vi ju häromdagen. Vi funderade på att ta med henne redan i måndags, för redan då hade det börjat läcka ut såna här TikTok-videor på den här galningen. Men vi hade inte riktigt plats, tyckte vi, men nu har liksom hela grejen exploderat. Det är då en lärarinna från Göteborg som har haft, hon heter Tara Mohammed Saleh. Hon har tydligen under en längre tid postat en massa helt vansinniga klipp på TikTok där hon går omkring och kräker ur sig de mest vidriga saker om Sverige och svenskarna. Och nu har hon långt om länge fått sparken i alla fall då. Ja, vad jag förstår så har hon fått sparken från ganska många arbetsplatser och nu var hon då vikarie på något som heter Ebba Petterssons privatgymnasium eller sånt i Göteborg. Och när hennes chef, när rektorn där, kvinnliga rektorn, fick syn på hennes video så förklarar hon för henne att du kan inte vara anställd här. Och sen har det eskalerat efter det. Nu har hon gått ut med videor och hon säger att hon ska hänga ut de barn och deras föräldrar som har varit oförskämda mot henne. Och hon kräver att de ska gå ner på knä och be henne om ursäkt. Och det är helt galet. Men jag, alltså hon är ju inte galen på det sättet att hon borde låsas in omedelbart. Och jag tror tyvärr inte att det här är en ovanlig inställning. Det ovanliga är väl att någon säger det rakt ut. Men jag tror tyvärr att det är väldigt många, och hon är medborgare sedan ett antal år tillbaka. Jag tror att det är väldigt många av dem som föraktar Sverige och svenska folket. Ska vi se ett litet klipp som jag har sammanställt. Dels är det två av hennes egna TikTok-filmer och sen kommer det en till snutt i början av inslaget från Riks. Fattigdomen här i Sverige, bland svenskarna, det är det som är så roligt, det är bland svenskarna, det är inte invandrare som är fattiga här i Sverige, det är svenskarna. Ja, så ni äckliga som är som röstar på den här regeringen, ni förtjänar det, ni förtjänar det, ni förtjänar det. Gå på knäna, betala skatt och så får jag dem så att du kan åka på semester nästa vecka med de pengarna. En solsemester. Och jag kommer att komma tillbaka i pigg, utvilad och så att jag orkar med att gå på demonstrationer igen och gå er på nerverna. Det är jättekul. Det är det bästa jag vet. Det är bästa jag vet. Så, med det sagt, så palestina vänner, återigen, jag önskar er. Alla andra som inte är palestina vänner, åt helvete med er. Åt helvete med er regering. Åt helvete med ert land. Hoppas att ni brinner allihopa. Tillsammans med era barn, tillsammans med era familjer, tillsammans med era släktingar, tillsammans. Vi kommer visa till våra hemländer efter att vi förstör Sverige. Vi kommer se till att, eller Ryssland kommer se till att göra parkeringsplats åt hela Sverige. Och det kommer jag se fram emot. Oj, vad jag ser fram emot det. Jag behöver inte lära mig prata svenska för att tolk finns och era skattepengar betalar tolk för mig. Jag behöver inte lära mig det. De här orden kommer från en numera sparkad lärarvikarie som varit verksam i Göteborg. Kvinnan på klippet heter Tara Saba Mohammed Saleh och är en frontfigur inom den vänsterextrema Palestinarörelsen i Göteborg. Hon blev avskedad från sitt uppdrag som lärarvikarie på högstadiet vid Ebba Petterssons privatskola i Västra Frölunda nyligen. Avskedandet skedde efter att hon publicerat hotfulla kommentarer och agerat hotfullt på sociala medier, däribland TikTok. Efter sitt avskedande har hon fortsatt att uttrycka skarpa åsikter och hot, varav flera har varit riktade mot både skolan och dess rektor Ulrika Kragner. Dessa hot har polisanmälts och skapat en oro bland elever och deras vårdnadshavare. Oron har resulterat i att flera elever valt att stanna hemma från skolan. Tara Saba Mohammed Saleh, som är i 40-årsåldern, har vid tidigare tillfällen uppmärksammats för hotfullt beteende mot polisen under demonstrationer. Fuck you, fuck you, kriminell jävel! Fuck you too! Vilket har lett till omhändertaganden. Detta har dokumenterats av bland annat Riks. Mohammed Saleh invandrade till Sverige från Irak 1999 i samband med det shia-muslimska upproret och blev svensk medborgare 2006. Hon är gift men har inga barn. Flera av hennes bröder är kopplade till allvarliga brott som narkotikahandel, vapenbrott och mord. Man kan väl säga att en människa som står och skriker att ni och ert jäkla land och så, ert land, det är väl en tydlig
Ett tydligt tecken på att hon inte anser sig vara en del av Sverige. Hon säger ju inte vårt land. Då kan jag ju säga tycker det är skönt att hon inte gör det. Men det är bara som ett exempel på att många av de som har blivit medborgare, de har ju bara blivit det för att passet är ett av de bästa i världen. Man behöver inte visum nästan någonstans. Och det är därför de vill ha det. Det är ju inte så att, åh, jag har blivit svensk, jag är så glad att jag är svensk. Det är inte alls så. Nej, det är inte alls så. Jag tänker om den här människan att hon är lider av psykisk ohälsa, eller hon lider nog inte själv av det, men hon är inte riktigt frisk i huvudet. Och anledningen till att jag säger det är inte för att hon jag tror att de här åsikterna är ovanliga, utan därför att hon säger det så öppet. Alltså hon saknar spärr, va? Ja. Så det är inte det att jag menar att åsikterna i sig är ovanliga, att många inte tänker som hon gör. Men just det att hon skyltar med och lägger ut det på TikTok. Sen finns det ett alternativ, och det, tänker du på hennes ögon, att de är helt kolsvarta? Kan det vara att hon är lite besatt, eller? Kan det vara så? Jag tycker inte alls det är konstigt. Men alltså, och jag menar, det tragiska. Vi är tillbaka till det här med Titanic-nationalismen. Alltså alla svenskar har tänkt så här i alla fall i flera decennier. Ja, det är klart att de blev så döglada när de får komma hit. Och sen när de blir svenska medborgare. Åh, de kommer vara de mest lojala människorna i hela världen. Så det hade ju varit bra om TikTok hade funnits för 30 år sedan. Så att svenskarna hade fått se vad de egentligen tycker om oss. För de flesta svenskar umgås inte med muslimer och har ingen aning om hur de... Det är ju mest muslimer som beter sig så här. Därför att de anser sig stå över oss. Och hon liksom... Jag behöver inte lära mig svenska. Nu kan hon ju säga svenska är bra. Men för ni betalar ändå tolk. Och allt det som vi har gjort i vår... iver att hjälpa dem att få komma in i denna härliga gemenskap som vi egentligen inte vill att de ska vara i, men du vet, det är så dubbelt allting. För att vi inte har kunnat föreställa oss att det finns människor som kommer hit, får allt de pekar på och sen hatar oss. Det finns många människor som gör så. Nej, ut, Ingrid. Och här har vi ett jättebra exempel på att när vi förhoppningsvis i någon snar framtid ska komma dit här, att man kan börja ifrågasätta givna medborgarskap och slänga ut även de som har fått det på felaktiga grunder. Var det verkligen, behövde hon komma hit? Hon kom hit 99 under någon konflikt där mellan Shia och Sunni i Irak. Och sen fick hon medborgarskap 2006. Jag fattar inte riktigt grunderna där. Men som sagt, det är ju sånt som Återvandringsverket kan ta tag i när det väl är på plats. Men för så säger det också att Johan Persson har ju blivit tokig idag. Därför att det är ju så här att i Göteborg så är det ju så att de måste ju lämna det här tältlägret imorgon klockan 9 på morgonen. Därför att sen klockan 11 eller 12 så ska Liberalerna i Göteborg ha en allmän sammankomst där. Och de är ju då skitförbannade. Alltså det är ju så idiotiskt. När sossestyret där, de har bara låtit dem ockupera den här marken månad efter månad. Och så kommer Liberalerna på, vi begär att få hålla en sammankomst där. Och då plötsligt ska liksom tältlägret bort. Och då är de rasande på Liberalerna. Och så gick de till attack mot Liberalernas lokal i Eskilstuna. Varför just den, det har jag ingen aning om. Det var väl någon där som ville. Så de sprayade en massa saker uppmanade andra palestinaktivister att göra detsamma med alla liberala lokaler. Och Johan Persson blev ju skogstokig och de här människorna ska ut! Johan, det är bra att du också kommit dit, men det krävde alltså att de gick till attack mot er i Liberalerna. Men, och jag vet inte det. Ja, sen ska syndaren vakna, men jag menar, det är verkligen så att de flesta tyvärr reagerar inte förrän det drabbar dem själva. Precis så är det, Ingrid. Men tack och lov, höll jag på att säga, det är ju jättehemskt, men ja, eftersom det funkar så är det bra. Så är vi snart där att det finns inte en kotte kvar i landet som inte har drabbats på något sätt. Nej. Så, nej.
Nu tycker jag vi går vidare till tredje världskriget blocket. Vi tror ju inte att det blir något tredje världskrig. Det är ju ganska läskigt det som har hänt. Det är ju nämligen så att Storbritannien och USA har gett ukrainarna klartecken att avfyra sådana här NATO-missiler in i Ryssland. Vilket ju svårligen kan tolkas som något annat än en krigsförklaring från NATOs sida. Jag menar, om Putin skulle välja att tolka det så är det ingen som skulle kunna säga emot, tror jag. Ändå sitter det en massa sådana här liberaler och Ukraina krigshetsare och jublar och tycker äntligen Carl Bildt och sådana människor och hon den här gräsliga människan, liberalen som skriver Svenska Dagbladet, hon som ser så konstigt ut, Susanne någonting, ja, en massa sådana, ni vet, just liberalanstrukna, jag vet inte varför de är så skogstokiga i det här kriget, som tycker äntligen pass i Kiwi, äntligen, men det är ju i senaste laget, ja, det är ju i senaste laget när kriget redan är förlorat, det är ju helt totalt onödigt och meningslöst och livsfarligt, Ingrid. Ja, och då kan man fråga sig, varför gör de så här? Varför har Biden eller hans handlers och Keir Starmer plötsligt gått ut och sagt, för att de har ju de här robotarna, missilerna har varit på plats ganska länge, men ukrainarna kan inte själva hantera dem och de har inte heller haft lov att göra det. Helt plötsligt säger du Storbritannien och USA, nu, ja, för tusan, skjut av dem nu, vi kommer att hjälpa till. Det har de inte sagt förut, men det är väl vad jag förstår. Så det fungerar. Så att häromnatten så sköt, eller om det var dagen jag kommer ihåg, så sköt de i alla fall iväg några stycken sådana här interkontinentala, nej det var Putin som var, nej, men några missiler i alla fall som slår ner i Ryssland. Jag vet inte hur mycket de lyckades avvärja det i Ryssland. Och då tänker man ju så här, okej, nu är det alltså så att djupa staten är jätteförbannade för att Trump vann valet och för att han har sagt att han vill avsluta kriget första dagen han är president. Och varför vill de inte avsluta kriget? Därför att hela det militärindustriella komplexet lever på detta. Det är därför de har tvingat USA in i krig efter krig efter krig. Därför att den djupa staten kräver detta och kräver dessa pengar. Och de struntar fullständigt igenom att en massa amerikaner dör och nu är det en massa ukrainare som dör. Det spelar ingen roll. Men då blir det så, jaha, så då tänker de starta tredje världskriget nu då, för att Trump inte ska kunna avsluta Ukraina-kriget. Och då har jag pratat med fåglarna. Och fåglarna säger alltid så här, du behöver inte vara rädd förrän vi säger till att du ska vara rädd. Så det litar jag, det är liksom min utgångspunkt. Men så säger jag så, det här är inte klokt, jag vill de ha tredje världskriget. Nej, det vill de inte. Syftet är att få till ett nytt kallt krig. Alltså till och med de omfattar att nej, kärnvapenkrig är ingen bra idé liksom. Men då vill ha till ett nytt kallt krig, för då får man också sälja en massa vapen. Och då kan man hålla folk i skräck och sådär. Jaha, men och så säger de så här, ja men du vet, allt är ju liksom, det är ju planerat och så. Vi vet ju i förväg vad som ska hända. Igår kväll så fick jag veta då att ja, det kommer att bli någon attack ifrån Ryssland i natt eller på morgonkvisten. Ja, så vaknar man så har det varit det. Men vad menar ni? Är Putin med på det här skådespelet? Och då fick jag det här mycket intressanta svaret. Jag skulle kalla det en väl improviserad, koreograferad dans. Där danspartnern vet ungefär vilka steg som kan tas. Men inte de exakta stegen. Alla är med på det. För ingen har råd att låta det eskalera utom kontroll. Alltså förstår ni? Israels attack mot Iran. Hela världen, alla underrättelsetjänsterna vet. Det är liksom ungefär så. Ja, men får vi göra så? Nej, det är för mycket. Ja, men då gör vi så här. Ja, okej, då gör det då. Så att till och med Putin är väl vad jag förstår att hans underrättelsetjänster är också medvetna om att det här skulle hända. Så då kan man säga så, hela världsfreden hänger på att alla förväntar sig att Putin ska vara den som tar mest ansvar. Alltså jag precis, jag såg ett klipp innan idag med Naomi Wolf. Du vet, den gamla demokraten, hon var rådgivare åt Clintons bland annat.
intervjuad av Alex Jones. Hon är jättekompis med honom nu med. Hon sa flera gånger, du och jag och Alex, vi ser ju saker precis likadant. Det hade hon nog inte själv trott för några år sedan. Hon vaknade under covid som ja. Så många. Och hon sa just det, att det allra, hon tyckte att det allra läskigaste med detta är ju att vi är, nu har vi gjort oss beroende av Putins goda vilja, så vi måste lita på att han visar omdöme i det här läget och inte drar iväg. Och en annan sak som hon nämnde, som jag tyckte var intressant och som jag tyvärr inte har något svar på, det var att jag tycker det är otäckt att inte Trump har sagt någonting så här långt offentligt. Mm. Mm. Jag har cirkulerat klipp, men Alex menade på att de var gamla. Mm-hmm. Och så sa hon, jag hoppas att det beror på att Trump har sin egen kommunikation med Putin under radarn, så att säga. Det tror jag också. Och både hon och Alex menar på att de tyckte att kongressen skulle gripa in. Och alltså på något sätt, jag vet inte exakt hur gången är, men att nu om någonsin måste man utlösa 25:e tillägget och få bort Biden. Och då blir ju Kamala president, men henne kan kongressen avsätta i sin tur. Och sådär. Och även vad det gäller det här beslutet så kan kongressen ta upp det och ställa frågor och så vidare och gå emot det och bla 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 och allt det här. Men jag vet inte, är det som dina fåglar säger, att det här är på något sätt inövat? Det är en del av en liksom dans som alla parter i någon mån är med på. Mm. Då är saken kanske i ett annat läge, för att jag tänkte initialt precis som du att det här, de gör det här bara för att sabotera för Trump nu. Ja. Så det är en del av det. Det är en del av det, för att djupa staten vill ju få död och pina, inte att det här kriget ska ta slut. Och då kan man ju fråga sig, jaha, hur känner ukrainarna nu då? Jo, då kunde vi läsa i Expressen häromdagen att 53% av ukrainarna vill nu avsluta kriget. Det är ju ingen stor majoritet, men det är trots allt en majoritet. Och då ska vi, då ska Ulf Kristersson och Olaf Scholz, när han har i alla fall ringt och pratat med Putin, med Macron och Keir Starmer, det är vi som ska säga att ni ska fortsätta dö, det är plikt. Och vi kommer att fortsätta ge er pengar och vapen. Ja, hur som helst så är det ju, verkar det ju som om det är mest europeerna nu som är sugna på att fortsätta detta krig. Och Ulf Kristersson, han vill gärna ta en viktig roll i det här. Så han har bjudit in ett antal stats- och premiärministrar till Harpsund. Ska vi kolla vad han sa till SVT? Jag och flera med mig har understrukit vikten av av det amerikanska stödet och hur viktigt vi tycker det är att vi tillsammans mellan Europa och USA hjälper Ukraina. Det vet USA. Vi har också respekt för att det är bara USA som kan fatta amerikanska beslut naturligtvis. USA är idag den enskilt största bidragsgivaren militärt till Ukraina. Det är inte uppenbart för alla amerikaner att det ska vara på det sättet, utan Europa måste vara beredd att göra ännu mer. Det finns ju skäl till att jag samlar de nordiska, baltiska premiärministerna och Polens premiärminister nu på Harpsund nästa vecka för att diskutera vad vi ytterligare kan göra från vår sida. Du pratade med tillträdande president Trump tidigare i veckan för ett par dagar sedan. Vad fick du för signaler under det här samtalet när det just handlade om stödet till Ukraina? Jag tänker nog vara lite varsam med att liksom, publikt tolka. Utan det var ett bra samtal. Han var intresserad. Han ställde mycket frågor om hur vi såg på situationen i Europa. Jag beskrev med viss precision hur vi ser på situationen i Europa. Både varför Ukraina är en sån existentiell fråga för vår säkerhet. Men också varför det transatlantiska samarbetet har varit så otroligt viktigt. Och jag uppfattar att han verkligen kvitterade det. Det betyder inte att USA kommer att fatta beslut precis som vi tycker att de helst skulle fatta. Han kvitterade det? Okej. Okay. Märkligt uttryck därifrån, Uffe. Jaha, vad tror du om det här samtalet mellan Tuffe och Trump? Hade man velat vara en fluga på väggen i det rummet, eller? Ja, kanske det. Jo, det hade varit kul att höra hur det går. Men jag kan tänka mig att det var typ 3 minuter långt. Och så han ringde säga honom sist av alla nordiska statsministrar dessutom. Mm. Ja. Han pratade med alla andra först, Norge, Danmark och Finland. Ja, jag har sett det. Mm.
Ja. Och jag vet inte om det betyder någonting, men USA är ju väldigt noga med att påpeka att Sverige var ett av de första länderna som erkände USA som självständig stat. Det har vi pratat om tidigare. Nej, men jag tycker att alltså, det är ju det att jag tror, när vi började prata om detta, när kriget bröt ut, så berättade vi ju för er hur det här har gått till. Att det är NATO som har liksom hetsat fram det här. Och då var det många som blev jättearga för att ni som blev arga, ni ville, precis som några fortfarande vill, att det ska vara så att ingenting hade hänt innan, utan en dag vaknade Putin upp och var galen. Ja, galen har han alltid varit, men då blodtörsten liksom, den bara drabbade honom och sa nu startar jag krig, jag ska ta Ukraina. Och om han fungerar på det sättet, det är ju väldigt konstigt, han har ju varit president och premiärminister om att han i 25 år, så att, men visst, men så att det är ju den bilden de vill att vi ska fortsätta ha, för vi ska vara rädda för Ryssland, vi ska inte prata med Ryssland, vilket ju är bisarrt. Alla amerikanska presidenter har pratat, till och med på Sovjetunionens tid, det var väldigt massa. Och jag hörde, det var nu Glenn Greenwald som intervjuades av Tucker Carlson, som berättade att New York Post och Washington Washington Times, New York Times, Washington Post, jag är fortfarande för kylig, för ursäkta att jag inte riktigt 100%, att de till och med publicerade liksom Brezhnevs tal och sånt, för att det var viktigt att man hörde vad den andra sidan tyckte. Men vad hände? Så fort Ryssland hade gått in i Ukraina så stoppade ju EU Russia Today och Sputnik och alla de här. Vi ska inte få ens höra vad de tycker och vad som är deras version. Det är verkligen anmärkningsvärt, verkligen, och ganska fånigt också, för om man verkligen vill läsa och se vad de har att säga, så är det bara till att slå på en VPN. Så det är otroligt. Men 95% av befolkningen gör inte det eller känner inte. Nej, det gör man inte. Nej, visst, så det fyller ju sitt syfte att den stora massan inte och mainstream media citerar inte dem och så vidare. Alla vet ju att det är en partsinlaga, men det som kommer från den andra sidan är också en partsinlaga. Ja. Man borde själv få värdera de olika partsinlagorna mot varandra. Det är ju lite så journalistik går till, Ingrid, har jag för mig, eller det gjorde en gång i tiden. Det gjorde det. Nu tycker jag att vi tar oss an vårt huvudblock, kära vän, och det kallar vi då som sagt för böndernas bålverk. Det här är ju bara det senaste exemplet av många på hur man försöker jäklas med Europas bönder på olika sätt, genom skatter, genom olika pålagor, genom att göra liksom, ja, genom att göra det omöjligt för dem helt enkelt att sköta sina gårdar. Och vi tror ju, du och jag, att det här är en del av en större plan, FNs agenda 2030, och vi ska återkomma till det om en stund. Men vad det gäller de här brittiska protesterna så tänkte vi ge er en liten introduktion till vad det handlar om via Sveriges Radio. I Storbritannien har det idag varit stora protester i London mot den nya arvsskatt på jordbruksfastigheter som regeringen har beslutat om. Bu för den nya arvsskatten. Det var gott om gröna oljerockar och gummistövlar, även några traktorer, i regeringskvarteren i centrala London idag. Enligt polisen drygt 10 000 som protesterade. Skatten kommer att förstöra jordbruket, säger William från Sussex. And what's going to happen to our land, and it's going to destroy the next generation and make it untangible to farm in this country. Alla gårdar värda mer än 14 miljoner kronor ska få en arvsskatt på 20%. Egendom ger inte kontanter. Vi kommer att bli tvungna att sälja mark för att betala skatten, säger Daniel från Northumberland. Farming has very little income, but we have a lot of assets. So we're asset rich, cash poor. These tax implications, family farmers that work the land are going to have to sell assets to pay inheritance tax. No farmers, no food. Keir Starmer, family farmer, harmer. Några av demonstranternas alla budskap. Enligt regeringen, som ihärdigt försvarar arvsskatten, är det bara runt 500 gårdar i hela landet som kommer att beröras. Så många som överlåts vid arvskifte under ett år.
Men enligt jordbrukarnas organisationer är det istället 70 000, en tredjedel av alla gårdar, som kommer att påverkas. Så många som hamnar över gränsen för arvsskatten och därmed måste anpassa sig. Regeringen måste räkna igen, säger Oliver från Northfolk. I think the government will be forced to readdress those figures. Even the smallest farm will actually be affected. Kritiken lär fortsätta. I demonstrationen idag syntes även flera oppositionspolitiker med samma budskap till regeringen som alla andra. Här sammanfattat av Rosie från Lincolnshire. Skrota budgeten. Ändra er. Bollocks to the budget. Time for a U-turn. Ja, bollocks to the budget. Time for a U-turn. På tal om budget så är det ju så här att det här förslaget, budgeten kom ju för ett par veckor sedan, ni vet, det var ju då de gick ut med den här konstiga nyheten som de ville skulle drunkna, det där om Alex Ruda Cabana, ja. För att budgeten skulle, och det är det alltid, då ska alla tidningar mala på om den sida upp och sida ner. Men då visade det sig att ett par veckor innan budgeten skulle läggas var Bill Gates på besök hos Keir Starmer. Mm. Och sen helt plötsligt när budgeten läggs fram så kommer ett överraskningsinslag. Nämligen det här att bönder ska betala arvsskatt på 20% när den gamla bonden dör och så vill hans söner och döttrar ta över. Då måste de upp med 20% i skatt på vad hela gården är värd. Och det som vi pratade om innan, det är ju miljoner. Det är ju jätte... Alltså bara en, vad kan en skördetröska kosta? Ja, men det är ju många miljoner. Det var 10 000. Ja. Ja, alltså ni tänker, och det är ju det de har gjort så försåtligt här, att det är gårdar som är värda över 14 miljoner, oj, 14 miljoner är jättemycket, men som mannen i inslaget här säger, we are asset rich but cash poor. Mm. Deras egendomar är ju bundna i dels i själva markvärdet och dels i alla såna här dyrbara jordbruksmaskiner som de har. Så det är ju absolut inte det att bönderna sitter och badar i pengar, utan det är ju investeringar man har gjort i maskiner. Jag vet inte vad saker och ting kan kosta, men en traktor eller en plog eller ni vet, alltså moderna redskap, sådana här mjölkningsmaskiner, det blir ju snabbt pengar av det, va? Så att, men det är ju ingenting som kan omsättas i kontanter. Nej. Så därför är detta så idiotiskt, och de har gjort det så fult, Ingrid, de har gjort det så ohederligt, hela det här förslaget. De har fått att låta som att ja, men det är för att komma åt de rika, vi är Labour, vi vill komma åt alla sådana här lords and ladies, som om att inte de har skapat liksom fonder och grejer till sina barn, och som att inte de alltid kommer att klara sig. Det är klart att det inte handlar om dem i första hand. Nej, och det totalt bizarra var att förutom det här att de skulle klämma åt de rikaste, så var det ju det att sjukvårdssystemet, NHS, behöver ju pengar. Och så när en BBC-journalist intervjuade Jeremy Clarkson, vi ska inte se det klippet men vi ska prata om honom strax, och säger då till honom så här, ja, men det är ju för att sjukvården ska få pengar. Och han bara tittar på henne, är du inte riktigt klok? Ja, men var ska annars de pengarna komma ifrån? Och då säger inte han det, men jag kan säga det. Att ja, alla de här migranterna som sätts på lyxhotell och får allt de pekar på, och mat och kläder och mobiltelefoner och gud vet allt vad det är. Sluta lägg skattepengar på dem istället för att försöka. Men det är ju inte egentligen... Alltså, det här handlar ju om en attack mot jordbruket. Alltså... Vi har sett det i Nederländerna här om året. Då var det ju det här med kväve, att kossorna fiser, och det är jättefarligt. Därför måste de döda alla kossor i princip. Och det har varit i Frankrike i flera vändor. Och det har gått från land till land. Så det är liksom en medveten attack. Och då kan man fråga sig, är de inte kloka i huvudet? Begriper de inte att vi måste äta mat?
Ja, men vi ska... Dagens sista klipp kommer att förklara lite mer kring hur de tänker där. Att, och hur de, vad de tänker att vi ska äta. Men just det här som du nämner nu med migranterna, vad de kostar. Och att det hade ju varit en inkomstkälla att dra åt svångremmen där. Det tog Paul Joseph Watson upp här för någon dag sedan. Och i det här klippet så ser vi ju... även Jeremy Clarkson då under protesterna när han blev konfronterad av den här otroligt oförskämda BBC-journalisten. Ja. Farmers descended on London in their tractors to protest against Labour's inheritance tax hike. Just want fair play for the farmers. This, everything we're doing, it's for our kids. It's their future. And everything is just going against us. Because yes, in its infinite wisdom, the new government has decided to piss off the people who grow our food, an industry already devastated by huge drops in income of up to 70%. With the average livestock farm now generating just £17,000 annually, is now facing another crippling economic burden, where many of these farms will end up owing hundreds of thousands of pounds in inheritance tax. And despite the political establishment's lie that it will only impact the wealthy, it will actually affect more than 60% of working farms. But even setting that argument aside, the disgustingly biased BBC attempted to belittle the whole issue by challenging Jeremy Clarkson on where, if not from raiding farmers with this new inheritance tax, is the government going to get the money from to pay for public services? So one of the reasons Rachel Reeves says she brought this in is to stop wealthy people using it as a No, that was the only reason she did. Well, no, the other reason was to raise money for public services. Oh. Well, have you seen... Are you listening to this? Have you tried to get a GP appointment lately? Yes, right. I just recently had a heart attack. Okay, so you know it's tough? Yes. So where should they get the money from if it's not from farmers? From farmers. We hear that, everyone. With BBC assets. Thinks you should be paying for everything. Have you tried to get a GP appointment lately? Have you tried to get a GP appointment lately? No mention of the fact whatsoever that our population is growing at all-time record high levels thanks to mass migration. That's why people can't get a GP appointment. Let's put this into perspective. Labour's saying it needs to tax farmers in part to pay for public services, yet this tax, while being ruinous for farming families, will only raise about £560 million for the government. So when she says, where are they going to get all the money? So where should they get the money from? Here's a few ideas. How about not importing and housing illegal immigrants in hotels and giving them free healthcare? At a cost of £8 million a day, nearly £3 billion a year. That'd pay for what they're screwing farmers over for, more than five times over. £4.3 billion of the UK's foreign aid budget went on supporting refugees and asylum seekers in the UK. And as part of that aid budget, we're still sending £100 million a year to countries like India, which have a bigger GDP than our own. How about, and I know this is a crazy out there idea, not sending a further £13 billion to prolong a war 2,000 miles away. That'd pay for what they're stealing from farmers 24 times over. £560 million equates to 5.94% of Labour's public sector pay rises. I'll tell you where you go. Walk into any of the offices around here. If you don't understand what somebody's job is, fire them. Or a mere 25 hours of NHS spending. But no, apparently, greedy farmers who want to, God forbid, pass their estates onto their children without being wrecked by onerous taxes. They're the ones to blame for the fact that no one can get a GP appointment. Nothing whatsoever to do with illegal migration or record population increase. Or the government spaffing £3 billion a year on importing and then putting up random men from Afghanistan in your local hotel, giving them free cash and free healthcare for reasons that no one can seemingly explain. Oh, there's plenty of money for that, but showing a modicum of financial support for British farmers, the very people who provide our food security, by not taxing them into oblivion when they're already struggling. Oh no, too expensive. They can go whistle. Ja, ni förstår ju att det är någonting som inte stämmer här. 5% ungefär av de här budgethålen skulle den här skatten täcka upp, säger Paul Joseph Watson här. Så att det är liksom...
egentligen en piss i Mississippi, som vi säger, för staten, men fullständigt förödande för bönderna. Och ja, återigen, de har ju inte, deras tillgångar är ju inte i kontanter. Nej. Alltså, nej. Vad ska de betala den här arvsskatten med? Då måste de ju sälja av. Ja, och det är det som är själva egendomen. Tanken. Och han säger också här, på Joseph Watson, att kostnaden för de illegala migranterna som sitter alltså på lyxhotell är fem gånger mer än vad som skulle, alltså, för att få in pengar till budgeten. Alltså det är fem gånger mer än vad den här skatten skulle ge. Och det var kostnaden för att hålla de asylsökande, alltså det kostar att ha dem boende på hotell just nu. De har inte räknat in vad det sen kostar när folk har fått uppehållstillstånd, att de ska ha bidrag och bla bla bla. Utan det är bara liksom, ja, ni fattar ju att det de säger är inte, det de säger är syftet med det här är inte det verkliga syftet. Det behöver man inte vara något geni för att inse. Men och du och jag menar ju, och många med oss, att det verkliga syftet är ju FNs så kallade Agenda 2030. Och den har stötts och blötts nu i ett antal år. Från början menade man ju på att det var... Det handlade om att ta hand om miljön. Det handlade om att stoppa de så kallade klimatförändringarna, de påhittade. Det handlade om liksom att, du vet, jämna ut orättvisor. Och det lät så bra. Och det var massa olika färger så här, du vet, deras logga. Det ser så fint ut och de har olika bitar så här som ska passa in. Men allt eftersom åren har gått så har det blivit mer och mer tydligt att Agenda 2030 är en ren globalistagenda som går ut på att skapa någon slags, ja, i förlängningen skapa en världsregering via FN och minimera privat ägande. You'll own nothing and you'll be happy. Ni vet den kusliga reklamen som de ju körde med stolthet, WEF, World Economic Forum. Det är det som är the long game, och sådana überglobalister som Gates trycker på, driver på detta, för att det läskiga med det här, you'll own nothing and you'll be happy, du kommer inte äga någonting och du kommer vara jättelycklig, det är ju att någon kommer ju att äga saker. Precis. Det är bara det att det är sådana som Bill Gates, de ska sitta liksom några hundra eller kanske några tusen människor och äga allting, och vi andra ska bara vara som någon slags arbetsbin som surrar ut och in ur våra såna här Matrix-poddar. Ja, slavar skulle jag vilja säga. Och vi ska minsann inte få äta något gott kött, utan vi ska äta insekter. Det har de ju talat om för oss väldigt många gånger. Ja. Och det är därför de attackerar bönder på olika sätt i olika länder. Jag menar, om det hade varit nu att det var samma sak för alla. Det är så att det var så farligt med kväve liksom. Nu har Nederländerna flest kossor per capita, tror jag, i världen. Men jag tror ändå inte att Gud hade skapat dem med sådana fisar att de kommer att förstöra hela klimatet och hela jorden. Nej, utan de tar någonting som de hittar, som de tror sig. Men i och med att all information är fri nu, så det är fler och fler som börjar fatta men varför ger ni er på bönderna i varje land med olika argument? Med bönderna, jag menar, Maslows behovstrappa, det är liksom att kunna äta oss mätta, det är liksom det mest basala som finns, förutom möjligtvis kunna andas, det är också viktigt att man kan andas, men sen kommer ju mat, och att då ge sig på de som förser oss med mat, det har ju naturligtvis ett sinistert syfte, och det är väl antagligen för att vi ska gå runt och vara olyckliga, hungriga och kanske inte ens vilja leva. Förgiftade och och det finns ett annat syfte här också, tror jag, Ingrid, och det är det att bönderna i sig
utgör ett hot. Självägande bönder har alltid utgjort ett hot mot makten, vilket vi kan se genom historien, genom talrika, framgångsrika bondeuppror. Och det är själva anledningen till att vi i Sverige inte riktigt har haft den utvecklingen som många andra länder har haft. Det är ju, och kanske framförallt Skåne, varför vi är så speciella, sticker ut på så många sätt och har ett speciellt kynne. Det är för att i Sverige i allmänhet och i Skåne har vi alltid haft väldigt mycket självägande bönder. Vi har aldrig haft feodalvälde på det sättet som man har haft i Östeuropa till exempel. Och det gör att det ger folket makt och gör folket liksom egensinniga, självstyrande, självtänkande, farliga för makten. Och det är fortfarande sant 2024 att bönderna har en unik makt eftersom de sitter på maten just, och eftersom de är självgående och inte tar order av någon, så blir de liksom per automatik halsstarriga, kritiska, bökiga människor. Sådana människor vill inte WEF och FN ha. Bort med dem och ge, liksom, in med alla dessa resurser under någon slags sån här sovjetisk kolchosvälde som styrs från toppen. Det är när du nu ändå nämner Sovjet så kan vi väl påminna om Holodomor, som är den mest fruktansvärda framkallade svälten i världshistorien. Det var ju en hungersnöd i Ukraina 1932-33, och det var ju det att där, ni vet ju att det kallas för Europas kornbod. De har världens bästa jord där. Det växer så det knakar. En väldigt speciell svart jord som man, vissa har försökt att flytta den till andra länder och så, men den ska vara där i Ukraina. Stalin, han hatade ju bönderna. Det fanns ju många självägande bönder där. Så, och de var ett hot mot hans välde. Så att han satte igång en konstruerad svält. Liksom. Man tog ifrån dessa bönder deras jordbruk, och så var det ingen som kunde fixa någon mat längre. Och man tror att ungefär 3 miljoner människor dog av svält i Ukraina. Fruktansvärd katastrof som allt för få människor känner till. Men ni förstår, böndernas betydelse kan inte överskattas. Dels som bråkiga outliers, självskötande, självtänkande människor, och också det att de borgar för en hälsosam, sund matproduktion. Och en annan aspekt är ju det att det finns mycket kunskap inom jordbruk som inte går att läsa sig till, utan den nedärvs i generationer. Och man lär sig den genom att du har vuxit upp i en jordbruksfamilj, lantbruksfamilj, och du har liksom sen barnsben liksom fått in detta i din själ. Så här ska man göra, så här gör man med kossorna, så här gör man med grödorna. Det är liksom nästan som en slags, du vet, Jung hade någon teori om att alla människors erfarenheter finns i etern på något sätt. Det är collective unconscious, som han kallade det, kollektiva undermedvetna. Det är lite så, va? Så att, och inget av detta vill de ha, globalisterna. Bort. Allt detta är dåligt för dem, farligt. Och en person som har ägnat väldigt lång tid åt att studera Agenda 2030 och FNs förehavande, det är en kvinna som heter Sandy Adams. Och jag tänkte att vi skulle se ett klipp här med henne när hon berättar om vad hon tänker om det de försöker göra i Storbritannien nu. För Rachel Matthews, som egentligen från början är trädgårdsmänniska,
Men hon är väl liksom intresserad av och expert på odling då. Ja. Kan man förmoda. Vi kollar på de här. Varför får jag säga så här? Lägg märke till det som Maria just nu pratade om, att det är någonting, att liksom bondeyrket är någonting man ärver. Och det du inte nämnde som jag vill säga, det är du ärver kärleken till jorden, till landet, till bygden. Det vill de styrande inte ha. Vi ska ju vara de här anywhere-människorna, ja, som inte känner någonting för vår bygd. Och hon pratar också om att nu ska man inte kunna bli bonde på det sättet, utan man ska läsa till bonde på universiteten. Vi kollar. Now, for those of you that don't know Sandy Adams, she has researched what goes on in the UN and their various agendas to a degree that I don't know anyone else that's done this depth. And she's looked at how their various agendas are being rolled out all over the world. What we're going to discuss today in particular is the impact these agendas are having on farming. A lot more to this story than just cheap imports undercutting British farmers. Many people may be aware of the farming protests that are going on all over the EU, and this is because of these UN agendas. So in England, what specifically are the worst things that the farmers are having to face? Do you know? Yeah, from what I can gather, it's they're being run into the ground. Farmers are under pressure, but the worst pressure they're under is that a man from the ministry has visited all the farms and have said, look, over the next 3 years, your subsidies incrementally are going to be cut unless you diversify and you stop farming meat, dairy, sheep. So sheep farming, beef farming and dairy farming has to be cut. And they said that you will have to diversify and set up businesses on your farm. Yeah, so anything but farming. Anything but farming. And so it's a way of corporatizing farms. What's the difference between what the EU farmers are protesting about and what is upsetting the English farmers? Is there an overlap because this seems to be a global directive, or are there different points of view, do you know? It is a global agenda, and this is really coming from a United Nations directive. And this has been going on for such a long time. Really, they want to corporatize farming and make it state-owned. This was flagged up to me a number of years ago, and I was given, a friend of mine was working for the Soil Association, and I was given a report, and it was called the Agricultural Working Group Report for Food and Farming. Now, do look it up. In that, I was absolutely shocked to the core, because they were talking about how they wanted to revolutionize farming and farms into what they called super farms, these big, huge agri-tech super farms, which we're seeing, particularly in Somerset, where I am. Agri-farming has become really, really big. It's sort of agri-tech farming. And so the tech is the biggest thing. It's agri-tech farming. And they've got, 5G collars on cows in Somerset, where it's horrendous. These poor cows have got 5G collars on. And a lot of the farmers are sort of really going into big farming. That it's almost like state farming. And in this group, this Agricultural Working Group report, it said that farmers be paid not to farm so that they could actually set up these huge corporate farms, which I think is the biggest idea. And it'll all be GMO. And it even says, it'll be focused on robotics and insect biomass. The whole idea of insect biomass was horrendous. And it was to phase out meat farming and bring in insect biomass and using robotics more in farming. Now, this to me, it just made my blood run cold. So that was a big flag to me that they want to corporatize farming and take farmers away. And there was also something that said that farmers wouldn't be able to hand down farms as they had done previously. You would have to go to university to learn how to be a farmer. So what? Obviously crazy. They want farming to be learnt in a technical way. It's horrendous that farming should be something that people go to university to learn how to do it, and then they set up these massive agri-tech farming, which is, undercover GMO, LED lights, everything sort of very efficient and very
Nothing natural. Alltså det är väldigt otäckt det här. Alltså det är inte bara det att de... Alltså tanken med det här att du inte ska kunna få ta över din pappas gård utan du ska gå på universitet. Det är ju att bryta alltså kärleken till marken. Utan det är någonting som med pappa höll på sitt gamla sätt. Nej, nu är det nytt och nu ska vi lära oss det på det här sättet. Och du är ju intelligent och du ska ju läsa och kunna massa saker. Som är totalt meningslösa, som inte hjälper dig ett enda dugg ute på jordbruket om det skulle hända någon katastrof. Men du får man tänka på den här fruktansvärda mordet på någon jordbrukare i Småland och hans dotter och hennes kille som tillhörde den rivaliserande grannfej då, och hon hade blivit ihop med grannpojken och de hatade varandra, de här två familjerna, och de, alltså dottern som hade just gått på universitet för att lära sig om jordbruksmaskiner och sånt och blev liksom så här, de skulle göra massor med pengar, så hon och den här festmannen, de slog ju ihjäl pappan och han låg ju nedgrävd där i flera år. Det var ju Missing People som hittade honom till sist. En fruktansvärd historia. Så kan det gå när man skickar folk på universitet. Ja, det är ju inte att rekommendera rent allmänt så som universitetsvärlden ser ut just nu. Men jag tänker på det också, Ingrid, att som ni ser här, insektsbiomassa och så vidare, och odlingar i såna här laboratorier. Det känns som att det finns ju flera syften med detta som vi redan har redovisat. Det finns flera aspekter, det finns många saker med bönder och jordbruk, lantbruk som de vill komma åt. Men för mig så får det, jag tänker nästan att de ser ett egenvärde i att göra saker så onaturliga som möjligt, så blasfemiska som möjligt om man så vill. Yeah. Är du med? Och det kan man ju spekulera vad det beror på. Om det bara är storhetsvansinne, det här liksom att vi kan göra allting bättre än naturen. Naturen är klumpig och dum och vi är smartare och vi kan, alltså det är en hybris utan like. Ja, och det är det. Tittar man historiskt in så är det ju så att varje gång människan har försökt outsmarta naturen så har det gått käpp rätt åt helvete, ursäkta kraftuttrycket. Mm. Det finns hur många exempel som helst på det när man har tyckt att vi gör en smart grej här, vi planterar in en rovfisk i den här sjön där den inte hör hemma, och några år senare så har allting dött. Jag vet inte hur många sådana exempel det finns. Det går inte att överlista naturen. Naturen vet vad den gör. Eller Gud, kan man säga. men jag tror att det är så här, Maria, att det är inte bara det att de vill... för det hade varit en sak om de tänkte att men vi kommer så till att det produceras 1000 gånger så mycket mat, ingen ska svälta. Men det är ju inte det handlar om. Det handlar om att de vill att bönderna ska sluta tillverka kött och mjölk och vete och liksom vad det nu är. För att de sen ska börja med insektsbiomassa. Utan det är ju någonting, det är ju ondskefullt. Sen det är att de ska ju inte äta insikter, utan de ska vara den här lilla eliten som liksom äger allting. Det ser vi ju redan nu, Ingrid, de här elitmänniskorna som påstår sig vara så otroligt oroliga över klimatförändringar. Mm. Hur är det med deras flygande med privatflyg hit och dit? Om de nu verkligen var så panikslagna över det så hade de kanske inte betett sig på det viset. Och kanske Barack Obama och sådana människor kanske inte hade köpt havstomter och du vet när det nu, du vet, vattennivån ska stiga katastrofalt och så. Jag måste bara säga det också snabbt innan vi börjar knyta ihop vår säck här idag. Jag kollade på nyheterna igår kväll, det var TV4 nyheterna. Och de rapporterade om att det snöar i Norrland. Detta var deras huvudnyhet. Och det var
Ja, det var så fruktansvärt. Jag tror de ägnade typ 10-15 minuter åt och liksom, ja, här har vi, du vet, reporter på plats i Gävle. Ja, det är snö här och jag vet inte, ni får gärna berätta, kära tittare i Norrland, är det kris och kaoskatastrof och är det någonting ni är ovana vid att det snöar upp hos er på vintern i november? Jag inbillar mig att det inte är ovanligt att det faller ganska stora mängder snö. Och så som det ser ut i Gävle så var det nästan samma snönivå som det är här i Trelleborg. Det var ett, liksom, du vet, lager på några centimeter. Men ni får gärna rätta mig i kommentarsfältet om jag har fel. Men jag bara slogs av det att nu är det vinter och då är det katastrofkyla och jättekris. Och ger inte ut och då är det... Du vet, det här extrem... På sommaren är det katastrofhetta, betongen brinner. De håller på med det här året runt nu. Att vad det än är för väder så är det, ja, onormalt på något sätt. Och det som är tråkigt med detta, Maria, det är att jag tänker på det här med Boris Johnson och hans fester där på på 10 Downing Street. Alltså det är föraktet för vanliga människor som tvingades sitta hemma med masker och de fick inte ens gå till affären. Och det var ju helt sjukt i Storbritannien. Och det är föraktet för att han och alla de som styr, de visste ju mycket väl att det var inga problem. Alltså det var ju... Det var ju ondska, det var ju ett sätt att testa hur långt kan vi få folk att gå. Och det är så obehagligt. Och det gäller alla de här sakerna. Oavsett vilken grej det är så gör de det. De testar och de liksom så här, vi lyckades den här gången, så folk är helt blåsta i huvudet. Och där tror jag att vi alla till mans får ta en del skuld på oss och sluta vara så godtrogna. Nu är det slut på att lita på myndigheter och lita på politiker. Jag menar inte att man ska ifrågasätta allt, men man måste vara kritiskt tänkande. Om någon säger du ska inte äta kött, du ska äta insekt, så säger du bara, är du, screw yourself. Exakt, och inte minst inte lita på mainstream media. Nu tror jag att vi predikar för kören här, för de som tittar på oss vet ju detta redan, men så mycket i det så stor utsträckning ni kan, så kan vi försöka plantera frön hos vänner och bekanta som inte har vaknat än. Och då kan man ju säga sådana saker som att om det nu är så som jag tror att det brukar snöa i Norrland på vintern. Så kan vi liksom, man kan ju börja lite skämtsamt, det brukar jag göra med icke-vakna släktingar, att ja, nu är det en jättenyhet helt plötsligt att det snöar på vintern, vad roliga de är i mainstream media, är de desperata efter klick eller vad? Alltså man kan testa en sån ingång och så kan man med fördel för såna här normis, en bra inkörsdrog är Henrik Jönsson. Börja peka dem mot honom. För att han håller en nivå som även normis fixar. Ja. Men han smyger in bra budskap som... Då. Nu är det så här, Ingrid, att det är tid att knyta ihop våran torsdagssäck. Om ni gillar det ni ser och hör, stötta oss gärna med en slant via Swish, Donorbox, medialinknapp eller bankgiro. All info finns på ingridochmaria.se. Och glöm inte att tumma upp på YouTube och snälla hjälp oss få fler prenumeranter genom att sprida programmet. Och för Sverige heter ju vår YouTube-kanal som vi hoppas nå 10 000 prenumeranter med inom kort. Ja, Ingrid, då säger vi väl det då? Ja, det tycker jag vi gör. Så önskar vi alla en trevlig helg, som du brukar säga, i Sverige och annorstädes. Och vi avslutar som vanligt med orden Gud välsigne. Gud välsigne. Nyhetsveckan med Ingrid och Maria.
Det är 151 skjutningar på 151 dagar. Det håller på att gå fullständigt åt helvete på ren svenska. If you look at what's happening last night in Sweden,